Hej och välkomna ska ni vara till ännu ett nytt avsnitt av Almers Rekar, där jag bjuder er på en del spelidéer och mina tankar kring de olika matcherna. Vi ska kika idag på Europatips-kupongen. Och det här är i samarbete med Läktaren.se och Svenska Spel på Läktaren.se. Där kan ni ta del av olika speltips och även köpa in er på våra andelar. Sammanfattning bara lite av gårdagen. Det var en iskall lördag, får man villigt erkänna. Och jag sa exempelvis i min genomgång av striktipset att QPR inte skulle vinna sin fjärde raka. Det fick jag äta upp. Och så gick man ifrån analysen kring Swansea. Att detta Swansea-laget har sprungit för bra. Jag hade kris 2 igår och då åker de på stor förlust borta mot Huddersfield. Barnsley eller Burnley ska det sägas, var bedrövliga mot West Bromwich och borde förlorat den matchen trots en man mer. Så gårdagen, det är bara att glömma och gå vidare. Dock var jag ju rätt ute när det gällde Liverpool, att, men ändå så hade jag bara ett kryss i den matchen. Men det är farligt när man går ifrån sina analyser och börjar mixtra med någonting helt annat. Men det är som det är. Ibland tar man fel beslut och ibland blir det rätt. Igår blev det för det mesta helt fel. Det är bara att gå tillbaka och rannsaka sig själv och kolla vad det är som man gjorde för fel. Söndag. Europatipset, en del härliga matcher, framförallt ser jag fram emot Milano Derby senare under eftermiddagen. När jag spelar in det här så är det 11:30 på söndagen och vi har 3,9 miljoner, nästan 4 miljoner i omsättning på dagens kupong. Och det är stora favoriter. Om alla favoriter vinner så kommer det att bli givetvis väldigt låg utdelning. Så de här matcherna som jag går igenom är mina tidiga tankar. Det kommer säkerligen att förändras under eftermiddagen. Men vi kastar oss in på match nummer ett. Och då är det Arsenal som tar emot Manchester City. Och ja, Arsenal har ju inte fått till det den här säsongen. Laget är en av de stora besvikelserna tycker jag. Laget ligger inför den här matchen på en 10:e plats. 10 segrar, 4 oavgjorda och hela 10 förluster. I veckan så spelade man i Europa League på bortaplan mot Benfica i en match som slutade 1-1. Ser du på den senaste ligaomgången, besegrades dock Leeds på hemmaplan med 4-2. Manchester City då? Ja, City går ju in i Champions League nästa vecka och det är mot Borussia Mönchengladbach. Med andra ord kommer säkert Pep att rotera något i den här matchen. City har ju 17 raka segrar i olika tävlingsmatcher. Och i den senaste ligaomgången besegrades Everton på bortaplan med 3-1. Återigen, säkert att Pep kommer att rotera. Men som det ser ut nu så är det bara Gundogan som är frågetecken. Kevin De Bruyne gjorde inhopp i den senaste matchen mot Everton. Jag tror inte att han kommer att starta i den här matchen. Aguero är på väg tillbaka. Jag tycker att det finns så pass mycket bredd i detta City. Just nu har jag spik 2 på den här matchen. Det kan hända att jag gör om kupongen lite om City blir alldeles för stora favoriter och att jag eventuellt tar med mig krysset i den här matchen.
Match nummer två då har vi Manchester United som tar emot Newcastle. Och här ska det ju vara klassskillnad tycker jag. Newcastle har inte rosat marknaden på sista tiden. Och visst, United har haft det lite tyngre på slutet i ligan med bara en seger på de fem senaste matcherna. Men jag tycker laget övertygade i veckan i Europa League mot Sociedad. Då hade man lekstuga och vann med hela 4-0. En bekväm för Solskär som kunde ta ut sina nyckelspelare och vila dem inför den här matchen. Frågetecken är dock Cavani om han kommer kunna starta idag. Newcastle i sin tur, som sagt, man får nog rikta in sig på att klara ett nytt kontrakt. Där är ju Fulham verkligen på gång och knappar in poäng på detta Newcastle. I den senaste omgången föll Newcastle på bortaplan mot Chelsea 2-0. Och jag kommer att spika United. Man kommer att bli stora favoriter i den här matchen. Det enda kanske som inte som talar emot en seger för United är att ibland så har United svårt mot lag som backar hem, vilket jag tror att Newcastle kommer att göra. Men återigen, med de spelarna som finns i United så ska man ju kunna greja en trepoängare. Men visst, det är ju jättefint att få med ett kryss i den här matchen till 13%. Men just nu i alla fall en spik i match nummer två. Över till match nummer tre, en spännande match mellan Aston Villa och Leicester. Aston Villa har gjort en fin säsong så här långt, men har varit ojämna på det nya året. Laget kommer till den här matchen med två segrar, två förluster och en oavgjord. I den senaste omgången noterar vi 0-0 på bortaplan mot Brighton. Laget har två matcher mindre spelat än de övriga lagen och det finns en möjlighet att ta en Europa-plats. Till och med utmana om Champions League-platserna faktiskt, om man skulle gå och vinna sina hängmatcher. Chelsea som ligger inför den här omgången på en fjärde plats har 7 poäng mer. Och då ska vi komma ihåg att Chelsea har då 3 matcher mer spelade. Spelare som Grealish, Watkins och Barkley har jag varit inne på har burit detta Villa offensivt. Och så har man ju Martinez i målet som har varit fantastiskt bra den här säsongen. Leicester i sin tur ligger på en tredje plats i tabellen inför den här matchen och får rikta in sig på att klara topp 4. I veckan gjorde man dock en riktigt blek insats på bortaplan mot Slavia Prag. Trots att Brendan Rodgers ställde upp med i stort sett sin ordinarie manskap så fick man faktiskt bara 0-0 i den matchen. Ser du på ligaspelet så har laget en förlust på de 5 senaste matcherna. Oddsmässigt så är ju Leicester favoriter i den här matchen. Och jag tycker att det är en öppen historia, så jag har väldigt svårt att ta ställning i den här matchen utan kommer att plocka med alla tecken. Och så kikar vi vidare på det som kommer ska in nere i Milano där Milan tar emot Inter. Och vilken härlig match vi har denna söndag 15.00. Det är ettan mot tvåan, det är Lukaku mot Zlatan och alla vet vad som hände i cupmatchen mellan Lukaku och Zlatan. Så det ska jag inte gå igenom, den matchen vann ju Inter med 2-1 där jag tycker också att Milan gjorde en riktigt bra insats. Inter får ändå gälla som favoriter här tycker jag, inte minst med tanke på att man har gått riktigt, riktigt starkt på slutet. Milan har 2 förluster på de 5 senaste och i den senaste ligaomgången gjorde man faktiskt en usel insats på bortaplan mot Spezia där man faktiskt rättvist föll med 2-0.
Och i veckan spelade man på bortaplan mot Crvena Zvezda från Belgrad, det vill säga Röda Stjärnan, i en match där man ledde och hade en man mer men släppte in kvitteringen i slutet av matchen. Så det är sådär känsla tror jag som Milan går in i den här matchen med. Men det sagt så är derby derby och den kan sluta hur som helst. Men om vi kikar på rent spelvärdemässigt så är ju en spik på Inter inte alls fel. Inter bedömer jag som starkare laget. Jag har för närvarande en hel gardering i den här matchen. Men det kan faktiskt sluta som så att jag spikar Inter till 44%. Som vanligt, jag kommer att lägga ut den slutgiltiga raden på min Twitter. Så häng med mig där. Vidare till match nummer 5 där vi har Atalanta som tar emot Napoli. Och här har vi två lag som jagar Champions League-platserna. Båda lagen har alltså 40 poäng. Napoli har en match mindre spelad. Och Atalanta ska ju in nästa vecka i Champions League och för motståndare står ju Real Madrid. Ser vi på lagets 5 senaste i ligan så har laget en förlust och den kom ju mot Lazio på hemmaplan. I den senaste omgången besegrade laget Calgary på bortaplan med 1-0. Napoli i sin tur har ju fortsatt skadeproblem inför den här matchen vilket också märktes även i veckan när laget förlorade i Europa League mot Granada på bortaplan 2-0. I den senaste omgången tog laget lite turligt seger mot Juventus. Och ser vi på den matchen så var man ju utspelade i stort sett hela matchen, detta Napoli. Återigen, Atalanta kan ha tankarna på Champions League-mötet med Real Madrid. Samtidigt samma läget gäller Juve Napoli som har returen mot Granada redan nästa vecka. Jag tycker ändå att Atalanta är för närvarande bättre form och har bättre skadeläget. Jag vågar inte spika ettan även om det är aktuellt beroende på hur sträckfördelningen blir. Just nu etta kris i match nummer 5. Vi rullar vidare och då har vi Benevento som tar emot Roma. Och Benevento har ju tappat formen helt. Laget kommer till den här matchen med 6 raka utan seger. Senaste segern kom i början på januari då Calgary besegrades på bortaplan. Lagets tabelläge bedömer jag är den stora orsaken att man har tappat farten. Jag tycker att man ligger lite ingenmansland. Man har god marginal till botten samtidigt som steget upp till att utmana om Europa är alldeles för stor. Och då ligger man där och kanske motivationen inte är helt 100 hos spelarna. Roma i sin tur gör det bra och laget ligger på en 4:e plats i tabellen. Till och med en 3:e plats i tabellen. 3 segrar och 2 förluster har laget på de 5 senaste matcherna. Även Roma spelade i veckan i Europa League, besegrade Braga på bortaplan med 2-0. Och jag håller faktiskt Roma som klara favoriter, men i jakten på en miniskräll, eller om man ska kalla det, så tar jag med kryss 2 i den här matchen. Jag hoppas att Benevento krigar till sig en poäng, även om det inte är så troligt. Men jag tycker att Roma ändå sträckas till 78%. Det är lite väl mycket i en sån här typ av match. Match nummer 7, då är det spanska La Liga det handlar om och det är Athletic Club Bilbao som tar emot Villarreal. Och Athletic Club Bilbao har ju kommit igång sedan tränarbytet och från att vara inblandade i bottenstriden har laget en mittenposition i tabellen. 2 segrar, en oavgjord och 2 förluster på de 5 senaste. Villarreal har dalande form tycker jag och kommer till den här matchen med 4 oavgjorda och 1 förlust på de 5 senaste.
Och lagets dåliga form har ju gjort att man har tappat mark i kampen om CL-platserna. I veckan gjorde man ändå en okej insats på bortaplan mot Red Bull Salzburg i Europa League och vann den matchen med 2-0. Och även här returen för Villarreal nästa vecka. Athletic Club Bilbao, de kan ju bara koncentrera sig på ligan. Jag tycker det är en svårtippad match. Det är två defensivt bra lag. Ser vi på Villarreal så har man bara förlorat 3 matcher den här säsongen. Så jag kommer att plocka med alla tecken i den här matchen. Även att spelvärde finns åt höger, det vill säga åt Villarreals håll. Men just nu har jag helt enkelt en hel gardering på den här matchen. Och då går vi vidare till match nummer 8 där vi har Huesca som tar emot Granada. Och här är det dags att, jag ska säga, här finns det faktiskt möjlighet att göra riktigt fin kap. Och jag ska återkomma till vilken form av kap. Huesca ligger absolut sist i tabellen. Och laget har 3 förluster, 1 seger och en oavgjort på de 5 senaste. Dock är man ju svårslagna. Man har kryssat 10 gånger den här säsongen. Dock har man också bara vunnit 2 fighter. Granada har gått tyngre under en period i ligan och kommer till den här matchen med 5 raka utan seger. Dock återigen lyckades man ju vinna i veckan mot Napoli på hemmaplan. Och den här matchen tycker jag kommer lite i fel läge för Granada. Man ska åka till Neapel nästa vecka, försvara 2-0-ledning. Kommer man att prioritera den här matchen? Jag är mycket, mycket tveksam kring den här matchen och Granada. Och som det ser ut just nu, Huesca står i 2,17 gånger pengarna, sträckas till 37%. Så en riktigt fin drag är ju här att gå och chansspika faktiskt Huesca. Men jag har inte riktigt bestämt mig än om jag ska göra det eller inte. I vilket fall som helst så är det ju en hel gardering just nu i den matchen. Men återigen, det kan vara läge att ta ett tufft beslut. Återigen, ibland gör man rätt bedömning, ibland gör man fel. Men ska man komma åt de riktiga pengarna så är det här ett fint drag att göra på kupongen. Nämligen spika Huesca och kanske då har man ju till och med råd att helgardera någon av de absolut största favoriterna i form av City och United. Match nummer 9 då, Real Sociedad Alaves och även här är det ju spanska La Liga som det gäller. Då klickade jag fel där och så ska det vara. Då har vi alltså Real Sociedad Alaves och Real Sociedad har gjort det bra i ligan. Men blev utspelade av United i veckans Europa League och föll med hela 4-0. Inför den här matchen saknas en hel del spelare. Bland annat är ju Alexander Isak tveksam till spel. Isak som har varit en av lagets absolut bästa spelare den här säsongen är ju givetvis ett stort avbräck om han inte kommer till spel. Laget kommer till den här matchen dock med bara en förlust på de 5 senaste och man har faktiskt möjlighet att utmana om både Europa League men även utmana om Champions League även att det är en bit upp till Sevilla och Barcelona. Alaves i sin tur har en seger och en oavgjort på de 5 senaste matcherna. Laget har bara en poäng mer än de lagen som ligger i botten. Med andra ord är det viktiga poäng som står på spel för båda lagen. Trots att Sociedad saknar en del spelare så tycker jag att Sociedad är ju i grunden ett bättre fotbollslag. Man sträckas till 71% just nu.
Jag plockar med mig ett litet kryss i den här matchen också. Så ett kryss i match nummer 9. Och då har vi ett annat stormöte på kupongen. Och då är det franska Ligue 1. Där vi har Paris Saint-Germain som tar emot Monaco. Och ser vi på formen hos de här två lagen. Det är ju bara gröna pilar hos bägge. Och om vi börjar med PSG så har man fått upp ångan i ligan och imponerade faktiskt i den första mötet med Barcelona. Där man krossade spanjorerna på bortaplan med 4-1. Mbappé hade show på Camp Nou med sina 3 mål. I ligan har laget dock, är laget dock inom situationstecken bara 3 för närvarande. Men är en poäng efter Lyon och Lille. Dock har ju Lyon en match mer spelad än PSG och Lille. Så man är med i allra högsta grad att plocka ännu en titel. Detta PSG inledde ju som bekant den här säsongen krampaktigt. Tuchel fick ju sparken, men nu faktiskt ser det ut som att Pochettino har fått spelarna i balans, i harmoni och det ser ut som att man drar åt samma håll. Återigen, PSG har fått upp ångan, har vittring på ännu ett ligaguld. Monaco har ju haft ungefär samma utveckling som PSG, hade en tugginledning på den här säsongen, men har kommit igång. Laget ligger på en 4:e plats med 6 poäng upp till toppen. Trots att Monaco har fin offensiv, trots att man inte har förlorat på länge, jag tror faktiskt inte att man räcker till mot PSG. Kommer PSG upp i sin nivå så är det här för mig en spikäkta på kupongen. Över till match nummer 11 och även här hittar vi potentiellt fin drag på kupongen faktiskt. Och Nice har varit en av de största besvikelserna den här säsongen. Laget slutade 5:a förra säsongen och nu är man faktiskt inblandade i bottenstriden. 4 förluster och 1 seger har laget på de 5 senaste matcherna. Och i den senaste omgången föll man på bortaplan mot krislaget Marseille. Där Marseille gick faktiskt upp till en 3-0-ledning. Nice putsade till siffrorna, kom upp till 3-2 men kunde inte hitta en kvittering i den matchen. Det stora problemet för detta Nice har ju faktiskt varit ojämnighet den här säsongen. Metz i sin tur har gjort en riktigt fin säsong så här långt och laget utmanar faktiskt om Europa-platserna. Dock är formen ett frågetecken. 2 raka förluster kommer laget med till den här matchen. Jag håller ändå med som knappa favoriter i den här matchen. Just nu har jag alla tecken på den här på match nummer 11. Samtidigt så kan det ju faktiskt vara en riktigt, riktigt fin drag att plocka bort hemmalaget i det här fallet. Men även här, jag har inte bestämt mig riktigt än. Den här matchen startar 15:00. Då får man ju se vad som händer med odds när lagen släpps. Just nu i alla fall en hel gardering. Match nummer 12, då är det tyska Bundesliga det handlar om. Där vi har Hertha Berlin som tar emot Leipzig. En smålurig match på förhand tycker jag. Leipzig kommer från en förlust i veckan i Champions League mot Liverpool. Där jag tycker ändå laget gjorde en helt okej insats. Men 2 individuella misstag fällde laget och chansen att ta sig vidare är nog minimal. Även vi såg ju igår att Liverpool kan förlora på hemmaplan. Jag tror inte att Leipzig har gett upp hoppet riktigt, men man kanske borde prioritera ligan i det här läget med tanke på att Bayern München förlorade igår. Vilket då betyder att om Leipzig vinner i den här matchen så är man bara 2 poäng efter den tyska giganten. Hertha Berlin i sin tur är utdragna i bottenstriden. Det laget har samma antal poäng som Armenia Bielefeld.
Formen är inte bra hos Hertha som kommer till den här matchen med 7 raka utan seger. Och senaste seger tog laget i början av januari då Schalke 04 besegrades på hemmaplan med 3-0. Jag lägger inte speciellt mycket vikt i den segern som Hertha Berlin tog med tanke på att Schalke 04 ligger tok sist i tabellen och är på väg ur Bundesligan. Jag kommer att spika Leipzig som är bättre helt enkelt, dock om procenten ökar kan det bli aktuellt att plocka med krysset i den här matchen. Det finns ändå kvaliteter för Hertha Berlin att kriga till sig en poäng. Sedan har vi då Hoffenheim mot Werder Bremen och här är det nästa drag som jag kommer att göra utan att fundera speciellt mycket på den. Nämligen, jag kommer att gå emot hemmalaget. Och varför gör jag det då? Jo då, hemmalaget har stora skadeproblem inför den här matchen. Hela 8 spelare saknas och lagets speciella målskytt i form av Kramaric kommer förmodligen missa den här matchen. Dessutom spelade man i veckan i Europa League när man faktiskt tappade 3-1 ledning borta mot norska Molde. Werder Bremen i sin tur kommer utvilade till den här matchen och laget har bara en förlust på de 5 senaste matcherna. Förlusten kom för några omgångar sen på bortaplan mot Borussia Mönchengladbach när man får med 1-0. Med andra ord, ingenting att skämmas över egentligen. Borussia Mönchengladbach är ett gediget fotbollslag. Och sen med tanke på att hemmalaget har skadeproblem och kortvila så kommer jag att plocka Kristvo i den här matchen. Men jag har en liten fundering på att även faktiskt gå hela vägen och chansspika Werder Bremen i det här fallet. Återigen, det här är mina tidiga tankar kring de här matcherna. Den slutgiltiga raden kommer jag att lägga ut på min Twitter. Som det ser ut just nu hamnar ju spikarna på Manchester City, Manchester United, Paris Saint-Germain och Leipzig. Funderingarna finns kring Huesca Granada och framförallt då Hoffenheim, Werder Bremen där man kan, men även Milan Inter. Man kan ju faktiskt spika Inter och gå på det spåret om man så vill. 3888 rader, som vanligt kommer det ju finnas andel, eller det finns andelar att köpa på läktaren.se. Vi ska bara snabbt kika även på kupongen som innebär topptipset och här har jag valt att helgardera match nummer 1, ett kryss i Man United Newcastle. Match nummer 3 helgardering, match nummer 4 helgardering. Jag tror ändå att det väger mellan Napoli och Roma vem jag ska spika i den här matchen. I övrigt Atletico, Club Bilbao, Villarreal helgardering och Huesca Granada. Även där en helgardering. Och ja, det var allt som jag hade för den här gången. Imorgon är jag tillbaka igen och då ska vi kika på topptipset som det handlar om. Tack för mig och på återseende imorgon. Hej hej!